Sådär, då ska vi se hur ska vi lösa den här då? Ja, ett alternativ det hade ju varit att multiplicera in x kvadrat i parentesen här och sen hantera det här minus 64 gånger den parentesen. Det vi hade kommit fram till då det är ett tredjegradsuttryck eftersom vi får x upphöjt till 2 gånger x här. Och vi skulle eventuellt kunna få ett problem att lösa det här med penna papper. Vi kommer också att få en konstant term så vi kan inte faktorisera ut ett X eller sådär. Så det är inte den metod som jag skulle välja. Däremot så ser jag att jag har två stycken likadana parenteser. Så jag kan faktiskt faktorisera ut hela parentesen. Så gör jag det så får jag X plus 1 här då, som en parentes. Och så sedan en ny parentes. Och då har jag den här faktorn då x i kvadrat kvar, Det är bara den. Och så sen minus 64 som en term då. Och det här det är lika med noll. Och det här är mycket lättare att lösa. För här räcker det med att titta när den ena eller andra parentesen. När blir den noll. Så då blir allt det här noll. Så det är den här metoden som jag skulle välja. Sen tittar jag på då x plus 1 är lika med noll. Det gör ju då att x måste vara lika med minus 1. Och sen då tittar jag på den andra parentesen. Så då tittar jag på x i kvadrat minus 64. när är det lika med 0? Addera 64 på båda sidor. Och sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så får jag att x är lika med plus eller minus. Det är ju en jämn exponent här. Kvadratroten ur 64. Och kvadratroten ur 64, det är 8. Så x är lika med plus eller minus 8. Så det gör att jag får tre stycken svar här. Jag får svar. Vi kan ta det första svaret till minus 1. Det andra svaret till minus 8. Och det tredje svaret till plus 8. Sådär.